Quello a stare che sono, ne comunque. Io la bigevi robot. Robot cop. One, two, three. Soy caramelo, addicto so candy. Det kommer bli många tagningar, så ni som tar shots här. Ta inte shot varje tagning. Så det är bäst att prata med henne. Ja, ja. Han blir så jävla sjukt, fattar du? Stör och maniacs video shoot, man. Det kommer bli helt galet, man. 2014 kommer äta upp alla. Girls.